Då hälsar vi välkomna till presskonferensen efter Karlskrona Djurgården och som vanligt börjar vi med gästande lagstränare Hans. Jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Jag är väldigt besviken efter matchen självklart. Jag tycker att vi gör en fantastiskt bra första period som vi kan knappt spela bättre tycker jag. Skapa mycket målchanser, borde kanske gjort några mål till. Andra perioden är väl något jämnare, men jag tycker även där att vi är bättre än Karlskrona. Tredje perioden har inte hunnit tänka igenom riktigt ordentligt, men vi skapar en del framförallt i slutet, men kanske inte riktigt de här heta känslorna. Jag tycker inte vi är tillräckligt heta framför mål på retur, andra puckar och så vidare. Men tycker ändå att prestationsmässigt kan jag inte klaga på grabbarna. Jag tycker att de gör en bra insats. Jag tycker att de jobbar hårt, de försöker där ute. Och hockeymässigt tycker jag en bra insats från vår sida. Resultatet är självklart inte nöjd. Spännande. Ja, första perioden från vår sida känner man att det här var sen att Djurgården är bra. Djurgården är riktigt bra i första perioden och vi är å andra sidan riktigt dåliga i första perioden. Jag tror att vår sämsta period sen serien drog igång på de här 9-10 perioderna vi har spelat som första perioder. Men det är klart att Djurgården är bra, Djurgården heter, de släpper puck, de åker mycket skridskor, vi står still. Och om det är någon som gör oss dåliga, det må vara osagt. Men vi var inte där i alla fall på det sättet som vi vill vara i åkningen. Och vi stod på hälarna och det var vi inte nöjda med. Men det som var positivt var att det bara stod 0-1. Kunde lika vara 3-4-0. Så att med det spelet Djurgården visade upp. Så att det var det positiva. Jag tycker vi får ändå matchförändring i andra perioden. Vi gör några byten gör vi i laget och jag tycker att det ger resultat. Vi får lite mer energi i alla fall. Sen får vi målen och det är det som är det momentum som vi vill ha i matchen. Och där känner jag ändå att, men samtidigt så är perioden skottmässigt så Djurgården det är spelförande i laget. Men vi har ändå fått en kontakt och jag tycker att det var en scenförändring från vår sida från första perioden. Tredje blir ju ett, det är ju 2-2 i tre perioden, det är ett ställningskrig och tycker Djurgården är bra även om Hans här tycker att framför mål, jag tycker de är heta framför kassen ändå, de är bra på returerna och där står vi lite grann ibland och tittar på skott och inte fångar returerna. Så att jag tycker vi började stänga av lite med deras höga avlastning i mittzon och fick lite stopp på dem som vi inte fick i första eller andra perioden. Sen så krigar vi till oss Jimmys avgörande mål. Han har åkt sådär många gånger men inte fått in pucken. Nu fick han ut del på alla sina. Han åker väl några mil varje match den här killen. Så att, det är bara att vara tacksamma. Och vi gör inte vår bästa match men vi vinner vår första trea i SHLs historia. Och det är vi oerhört tacksamma för. Hans, Djurgården har ju varit här tidigare säsong. Verkar ha problem att vinna i arenan. Jag tror inte det var någon vinst. Jag var med och vann här. Var det? Var det? Ja. Men jag hade nämligen 11 raka vinster från det att jag kom in, så att jag vet att vi vann. Men jag vet att statistiken ser inte så bra ut. Det var riktigt. Men är det någonting här vi som kan vara lite Nej, men jag tycker vi var ju beredda på att en hård anstormning idag. Vi var väldigt fokuserade på att Karlskrona skulle komma hårt och det är ju det vi vet sedan tidigare att det är ett skridskostarkt lag som vill sätta hög press och den klarar vi av väldigt bra tyckte jag idag. Utan att vinna. Frågor från pressen? Pelle, du gjorde ändringar inför matchen och sen även inför andra. Kan du berätta lite vad du gjorde inför andra perioden? Inför andra perioden så vi gick på 13 forwards men helt enkelt så gjorde vi John Henry och fick vila från 5-5-spelet och vi fick en jämnhet i femmen i kedjan istället som fick trumma på och Truck nu gick in som center och vi skickade ut Emil Larsson på kanten istället som kanske har en mer åkstyrka och tycker att ändå vi fick ändå ett svar på det, laget svarade på den förändringen men det är fortfarande mycket små andra saker som gör det. Jag menar, kul för David att göra målet idag också, sådana här saker som trädde i kraft. Men tycker som helhet så fick vi ett jämnare spel i kedjorna och det visades tycker jag på banan. Hur förlösande kan det här vara?
Ja, det hoppas man att det ska bli hur förlösa som helst. Att nu ska vi gå obesegrade. Nej, men alltså, det är en vinst och 3 poäng är viktiga för oss i det här läget. Och stå på 1 och inte vinna någon match. Nu har vi vunnit match, vi har spräckt nollan, vi har gjort de här grejerna som är mentalt viktiga också. För annars kan det bli massa, man går och tänker på det. Men det är den här matchen vi njuter den här lördagskvällen. Sen börjar en ny vecka på måndag morgon, det är ledigt imorgon. Sen är det matcher igen, så att, vi hoppas att vi kan vinna fler poäng naturligtvis. Hans, du vaskade om lite i femmorna eller kedjorna inför matchen och ville få igång forwards, kan jag tänka mig, lite effektivitet. Ja, men det är väl lite, vi spelar lite mer som vi vill att vi ska spela från grunden. Sen fick vi tyvärr en jobbpost på Ljung som inte spelade på hela sista perioden och delar av andra. Och det är klart att det blir lite tufft för oss att spela med 3 centrar. Vi knekade på 3 lines också sista 8-9 minuterna, och det kanske var det som gjorde att vi inte orkade hela vägen. Jag vet inte. Det var en sekvens i slutet där när ni plockar ut Tellan och ni får en utvisning emot er där. Lite gruff framför Gardnöt. Jag tycker det var en tuff utvisning. Utifrån det jag såg så tyckte jag att han varit inkörd i målvakten, men då plockar ju alltid den anfallande spelaren i de lägena. Men jag har inte tittat på det, så att jag kan ha fel också. Så. Då tackar vi. Tack för idag och på återseende. Tack själv. Det var några icingpuckar som inte var så bra. Ja. Men det är ju riktigt.